No, vi talar ju väldigt mycket och kom underfund med att ensamkommande har väldigt mycket resurser. Det är en utsatt grupp, men det finns mycket potential. Och vi funderar mycket kring det helt enkelt, att hur kan vi främja ensamkommandes delaktighet och sociala kopplingar. Och kom på att det sker på olika arenor. Inte bara skola utan helt föreningsverksamhet, olika workshoppar, till och med sådana olika mässor som man kom på med teman som sammanför jämnåriga finländare med ensamkommande unga. Men det handlar också väldigt mycket om informationsutbyte. Helt enkelt inte bara det att ensamkommande får information om Finland och hur vi fungerar här, utan sen också helt enkelt att de får lära ut åt oss om saker och ting.